Börja. Ja, ta här, dela den. Nej, du får ta. Nej, dela den lite. Ja, men du ät halva då. Jaha. Det fanns namn. Är det film, ett filmkamera också? Eller bara foton? Men nu är det film. Nu är det film. Nej, men. Inne i det här huset där du var inne, där jag har hyllorna. Nu blänker den väldigt där. Ska jag flytta på den? Nej då, det går bra. Vi ska ju ta bättre bilder nästa gång. Ja. Jag äter och tuggar. Ni ser det i en zoom också. Hamsterkinder. Men du ser. Fantastiskt. En sån vill jag ha. Sån ska jag skaffa mig. Ja, den är trevlig. Ja. Och hur laddar du den då? Det är via USB. Ja, just det. Mm. Hur hittar du den? Jag har samma kamera fast Osmo. Ja. Men det är generation 2. Okej.